Veiko heter jag. Jag var på Anticimex huvudkontor. Jag jobbar som tjänsteansvarig för våran husaffär. Bland annat då för avfuktning, krypgrunder och vattenskadebesiktningar och torkning av dessa. Jag var på Anticimex i 9 år och senaste 2 åren med att utveckla själva affären för husgruppen. Jag heter Fredrik Nilsson, jobbar i Linköping på Anticimex. Jag är säljare och tekniker. Jobbar med krypgrundsmaskiner, radonmaskiner, men även det som vi har till avfuktning då. Samarbetet vi har ihop med Coroventa innebär egentligen att vi har en leverantör som är lyhörd mot våra behov, egentligen vad vi behöver för utveckling av produkter och vad vi har för önskemål. Och även deras tekniska support är fruktansvärt viktig för våra kunder och våra tekniker som levererar maskinerna och installerar. Första gången jag kom i kontakt med Coroventa så skulle jag börja sälja krypgrundsmaskiner. Och då var det faktiskt som så att jag fick åka till Coroventa och få genomgång på alla maskiner. Fungerade jättebra. Så att man liksom vet vad man dels pratar om ut hos kund, men även hur allt fungerar. Det största fördelen med att samarbeta med Coroventa är egentligen den snabba servicen vi får från er tekniska support. Snabb service vid garantiärenden på maskinerna. Och våra kunder har en hållbar lösning så vi slipper missnöjda kunder och eventuella reklamationer. Det känns när man samarbetar med Coroventa som att liksom alla som jobbar på Coroventa har varit ute på fältet med och gjort allting. Så att den liksom... Beskriver man ett problem man har så har de upplevt det liksom. Och kan, ja men telefonkontakten fungerar väldigt, väldigt bra. Coroventas produkter kännetecknas egentligen av innovation och framtidstanke. Att man har alltid i framtiden åtanke med hållbara lösningar och just en excellent service av kvalitativa maskiner skulle jag säga. Samarbetet för oss innebär ju att vi snabbt kan få det kunderna behöver. Vill de ha speciella maskiner eller vill vi har rådgivning av Coroventa om hur vi ska lösa vissa uppgifter så har vi, som vi upplever, jättebra kontakt med Coroventa. Och vi får alltid någon som svarar och supportar, även om det är att vi ska laga en maskin, hur vi ska installera vissa saker, men även det här med supervision då, har vi fått jättemycket support med. De projekten jag själv var på fältet och jobbade med Coroventas maskiner, så egentligen det som jag minns är att våra kunder var alltid nöjda och tog väldigt glatt emot att det var väldigt lång garantitid. Det var bra service och maskinerna höll och gick, och förutom det att det bara är att vi säkrar deras krypgrunder med krypgrundslösningen till exempel är att man ökar ju värdet, för att krypgrunden är ju ändå en känd riskkonstruktion. För vi har ju statistik på att mer än varannan krypgrund drabbas av fuktskador. Vi vill ju liksom leverera den bästa produkten, och det jag jobbar med i alla fall tycker jag upplever är en väldigt, väldigt bra produkt då. Vi på Anticimex, när vi väljer leverantörer så har vi egentligen som många andra, förutom att kvaliteten ska ju hålla måttet, även det här med hållbarhet och miljötanke är en väldigt viktig del. Så när Coroventa kom med sin Energy Saving-serie så har vi successivt börjat byta ut alla våra maskiner för att kunna göra en besparing och rädda miljön på något sätt. Även en lösning med supervision som vi försöker implementera mer och mer är att vi kan fjärrövervaka torkprocesserna vid vattenskador, vi slipper släppa ut koldioxid och dieselutsläpp. Och det väger väldigt tungt hos oss som är miljömedvetet företag.